Hallå gamers ute, välkomna till mig Smuts. Jag är ute och vandrar med min familj och tänkte ta en liten Pokémon-uppdatering. Och det första vi fick in var en Eevee på 619 CP. Det var ju jävligt fett att börja avsnittet med en bra Eevee. Men det var inte det jag tänkte jag skulle börja med att prata om. Fick den första kastet. Gotcha. Ska vi se om den är någon bra då? Hoppas den är amazing. Jag behöver ha amazings. Eevees, decent. Ni ser, jag har ju 421 candies. Jag behöver bara göra av med dem. Och vad tycker ni? Det är en helt ny kamera som jag använder. Ser det bra ut? Jag vet inte. Den autofokus här är rätt bra. Ska jag göra. Spanar in en till Clefairy, men jag vet inte. Det jag tänkte prata om var uppdateringen som har varit här nyligen. Och det som pågår nu är ju ett event ifrån Niantic som gör att nya Pokémon som har startat Pokémonen, de är spanar nu som fan. Det vill säga överallt. Jag har ju typ knappt sett en Charmander överhuvudtaget och nu finns de lite överallt och likadant med Bulbasaur och Venusaur och det är även Charmeleon och Charizard och Squirtle, Wartortle och alla de där kommer i mängder. Så passa på ute och jaga de Pokémon om ni vill ha deras evolv. Jag vill ju ha det, det är därför jag ute och går. Sen en annan grej som gäller nu också är att har ni en lure på ett Pokéstopp så gäller den i 60 minuter istället för 30. Värt att notera. Ska vi fånga den där Clefairyn? Tja! När han despawnade. Ja, men det är ju värt att ha i tanke på när ni ger ut att ska ni sitta så får ni sitta en timme vid ett Pokéstopp om ni ska använda ett lure. Mr. Mime skiter i. En annan grej som har skett är att ni ser ju att jag har blivit level 26. Det var ganska odramatiskt, det bara levlade upp. Och ping, och så fick man lite skit. Inget märkvärdigt med det. Men det börjar långa jakten på level 27. Och ni ser ju att jag har en Omanyte som buddy här nu just bara för att få tag i candies. Jag har typ inte stött på en Omanyte i det vilda någonsin, så därför tänkte jag att den här måste jag ju, vill jag ha i våld. Jag har ju nästan gått 15 km med redan, så att candies rullar in. Det rullar in, sakta men säkert. Jag har en incense på mig här för att se att det kommer grejer. Men det händer ingenting, det är tråkigt. Jaha, vi kom till den nu. Yes, och han är någonstans där framme. Han har säkert tyckt att det var lugnt och skönt utan mig. Ja, som ni ser nu, jag plockar Rattata. Det var ju Ditto. Det är min femte Ditto. Det var det jag skulle precis prata om. Att jag har ju faktiskt fångat till slut Ditto efter mycket många män. Det är därför jag har så mycket Pidgeys candies. För att jag har fångat så jävla mycket Pidgeys. Men nu, Ditto. Nu har jag äntligen det bevis på att jag har fångat en live. Och det var en Rattata den här gången. Jag har haft en Rattata, en Magikarp och sen två Pidgeys som har blivit dessa Dittos. Nu ska vi snurra på den här. Nu för tiden också under en kort period så får man även när man snurrar på ett Pokéstopp. Första gången man gör det så får man, nu fick jag ju tre Great Balls, så får man även en liten, måste jag kolla vad de heter här. Ska vi se, vi lättas in en Egg Incubator med en användning för att kunna evolva de här nya Kids Pokémonen som kom här. För Gen 2 Kids Pokémonen. Och tyvärr får jag lov att säga att jag faktiskt har evolvat eller kläckt en sån. Jag trodde inte jag skulle få någon. Nu ska jag gräva fram den. Det är ju där. Pichu! Som ni ser. Lyckades jag få från ett 5-20-meters ägg. Jag kommer inte ihåg. Skitsamma. Men jag har ju lite ägg på G. Om vi går och kollar också så ser vi att det är dina 2-20-meters ägg slängde jag igång. Jag har haft dem i evigheter. Jag vill bli av med dem. Jag hade förhoppningsvis fått fler vill jag ha, men de dök aldrig upp. Så vi hoppas på att de här kanske blir Magmar eller Aerodactyl eller en Snorlax som jag typ aldrig har stött på. Och lagom till det så är de här 5 km-äggen och 2 km-äggen hoppas jag på ska vara någon av de här nya härliga kids-pokémonen. Och går man in i shoppen just nu så har de även en liten sale. De hade det förra veckan också. Då fick man incense. Men nu den här veckan, om det blåser mycket så vet inte jag hur det låter. För mikrofonen är där uppe. Jag försöker vinka så kanske inte låter så illa. Så finns det brons, silver och gold box.
Och så här liksom 100 pokeballs och 8 lure models. Ja, för 460. Ja, 460 kostar ju 100 pokeballs. Så brukar man köpa pokebollar så får man, kan man säga, 8 lure models gratis. Och i silverboxen så ser man ju också att det är massa lucky eggs och incense och lure models. Och sen även här då är lite great balls. Är de prisvärda? Ja, skulle du köpa allting styck så är det såklart att det är prisvärt. Men egentligen så det som man borde köpa mest av är ägg och se till att ägg kläcks. Det är därifrån du kommer troligtvis kunna komma över de bästa Pokémonen. Som kommer troligtvis ha en övre del av så här amazing eller wonderful grej. Om det låter illa så är vi i ishallen här i Gnesta som gör att den kyls ner och det låter illa. Det är konstigt att inte spåna något. Här brukar du spåna jättemycket Pokémons, men ja. Men nu ska vi gå vidare. Vi får väl se om vi stöter på något roligt. Just nu finns det ingenting utav de här starter Pokémonen, men om vi kollar in så ser vi här att recent att jag ändå plockat 2 Bulbasaur, så ni ser jag hittar ju mycket Pikachu överallt med den här hatten, tomteluvan. Jag trodde aldrig jag skulle hitta den, men den är överallt. I förra avsnittet så nämnde jag att det var en typ en förvibration innan en Pokémon spånade. Jag läste faktiskt om det. Det var en liten bugg i spelet. Och det har jag faktiskt fixat nu. Niantic tog faktiskt sig i kragen och löste det jävligt snabbt. Jag gillar det. Nu är det ingen förvibration innan en Pokémon kommer. Det var ju fruktansvärt irriterande. Speciellt när man satt på jobbet och där du kan spana 6-7 stycken Pokémons från min kontorsplats. Så det vibrerade ju typ konstant i telefonen när jag slog på den. Det var ju lite komiskt i sig, men ja. Det är inte så jävla smart om man ser till. Åh, nu spanar en Pidgin från min incense. Undrar om det här är en Ditto. Nu måste vi kolla. Det skulle vara kul om vi fångar 2 Ditto så här. Nice throw. Kör bara med höger tummen här. Trots att jag vänster inte är jag får kolla kameran så här lite fint. Jag håller den ganska nära för det är bättre stöd nu. Broke. Fuck that. Great throw. Nej. Är det bara jag eller är det fler som faktiskt upplever att Pokémon när man fångar är majoritet skit nu för tiden? Tycker de flesta är not great eller decent eller något sånt där som är helt obrukbart. Förut upplevde jag att man fick mer som var på den övre halvan med strong och amazing. Men nu är det bara best decent och not great i mobilen. Det här är envis. Den här Pidgin är då en Ditto, annars det åt många bollar på den här skiten. Åh, så kastar jag över. Ta det lite lugnt istället. Landar på huvudet. Det börjar blåsa också. Nice, kom igen nu. Helt sjukt, det ska vara en skidsport. Det är liksom, det är en vanlig Pidgey. Där fick vi han. Oh, det var precis vad jag trodde att det skulle vara en Ditto. Fick vi en till, nu börjar vi få några. Strong! Varför det var en strong? Rattata, Somonite, Find a Candy. Mycket Rattata, så är säkert en Ditto någon utav dem också. Men nu ska vi försöka ta den här Rhyhorn istället. De är lite ovanliga, jag brukar inte se dem så ofta. Nu händer det mycket grejer. Jag som bara skulle ta upp och prata över att den här vibrationen var försvunnit. Så ska man fånga Rhyhorn. Ja, jag skiter i alla de här. Att det är Eevees vill jag ha. Spanare än Eevee. Bara för att Eevees, jag har ju så en drös med Eevees candies. Åh, excellent, såg ni? Det var fan mitt i prick. Inte escapar, då är det 100 extra bonus här. Yes. Vad amazing då, vad amazing. Jag vill ha någon amazing. Decent. Som vanligt, skit. Och anledningen att jag gick ut var ju för att hitta såna här. Här har vi en Charmander. Den slänger vi på en gång så att den inte
despawner eller något sånt där. Och givetvis raspberry, den här jäveln ska vi ha. Vi går på en ultraboll på en gång. Undrar vad som händer där. Prövar vi igen då. Great throw. Får han på första, det skulle vara grymt. Cha-ching! Uns, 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 gotcha! Charmander was caught. Var en bra då? Decent, okej, jag har ingen bra Charmander. Så därför skulle det vara tråkigt om man skulle till slut kunna få Candice och evolva upp en. För att de skulle vara skit. Kolla, en Bulbasaur. Det här var anledningen varför jag ville gå ut. För jag ville visa att de här spånar, de är fan lite överallt. Om man bara ger sig ut så. Den här var 86, så den här kör vi. Kör vi bara ingen raspberry, ingen sånt. Utan bara en vanlig pokeball. Och den kommer. Nej! Nej! Varför kastar jag när han hoppar för? Okej, okay, den är nice. Då är tur det. Det var tredje gången jag kastade när han hoppade. Jag höll på att missa alla tre. Han rymde. Han är livlig. Men. Nice. Nice, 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 bro. Äntligen. Gotcha. Bulbasaur. En sån har vi rätt vettig. Det är bra för Candys skull. Ser jag ingen mer här inne. Intressant. Nej, men ni ser, de är lite överallt. Så ge er ut på jakt efter dem där om ni saknar dem. Jag rekommenderar det. De spanar väldigt mycket. Och har ni inte festival Pikachu så gå ut och fånga en med hatt också. De är lite överallt. Ja, för att runda av det här avsnittet lite grann av Pokémon så vill jag bara säga det. Att jag ber om ursäkt för vindljudet. Jag har köpt en sån här liten fluffig dead cat för att placera här uppe på. Där ljudet spelas in. Det ska ta bort majoriteten av vindbruset. Så jag hoppas på att det kommer funka jättebra. För att jag själv är jävligt irriterad på att lägga upp ett klipp där jag knappt hör mig själv prata. För att ja, det blåser ut. Det är för jävligt att lite vind ska förstöra någonting så här. Men det är på ingång, det ska jag borde anlända här om någon vecka och så ska det bara klistras på och så ska det vara kanon. I övrigt, vad ska man säga, det är bara köra på. Jag säger tack för att ni tittat på mig, nu signar faktiskt jag ut. Hoppas ni gillar den nya kameran och den kvaliteten, jag hoppas ni gillar hur jag låter i den. Det var lite annorlunda ljud, det hörde jag själv. Så, game on!